Om vi börjar med något tillsammans. Varför lägger du din då? Jag gör allt på den och älskar den. Okej, vi kör. Om vi börjar natten tillsammans så vill jag att vi ska möta morgonen ihop. De går sönder av dem, skit i era strumpor. Om vi börjar natten tillsammans, det kanske vi inte borde ha gjort. Gick allt för fort. Tjock frasa. I natt har jag funnit en hamn där jag vill leka till. Ta vinden fatt i mina segel, reser jag när jag vill. Men jag vill värma som dig och vara nära. Köra ett utav två och ligga med dig och elden. Jag missade precis, det var precis en fluga som försökte vara fri. Det var så roligt. Det är parningstider, de är väldigt vilda. Håller på mycket och duckar med huvudet. Och sen så biter mannen i nacken. Sitter på henne. Och mycket duckande med nacken. Mycket fram och tillbaka. Jag vill inte se att du går. Om vi börjar natten tillsammans så vill jag att vi ska möta morgonen ihop. Om vi börjar natten tillsammans, vi kanske. Och den andra svarade, oj, nu kom flygan igen, det var ju kul. Det är nog varmt och skönt där under lampan på flygan. Hej, tjus! Tjus! Här rökar sågan! Vi ser någon sen en vorsa här. Det är ganska mjutligt av hos inne här. Det finns så kallt dusse. Ja. Som är som har låga. Det var jättesvårt lågt. Det är ju nu belebt här. Säg lieb. Det är lieb så öjre. Tjus! Det är snöflocka. Baronessan. Och det är slacki. Det är belebt en snöstorm. Okej. Tjus! Jetzt gebe ich so den Kaninchen, die gebe ich noch ein bisschen Gras vorher. Die haben wir seit lange, das ist Schnüffelwiesli. Die habe ich jetzt auch schon reingetan oder den ganzen Tag drin, weil es so kalt und geregnet hat. Es lohnt sich nicht, da jetzt rauszunehmen. Tschüss, Schnüffelwiesli. Ciao. Jeden Tag kuschel ich mit denen, zweimal mindestens. Ciao. Det inte borde ha gjort, gick allt för fort. Ska vi strunta i den moral som strider mot vad vi vill och upptäcka varandra? Och låta tiden stå still. Ska vi njuta av de få sekunder vi fått i vår hand och glömma allt annat omkring oss och möta i. I älskogens land. Vi har börjat natten tillsammans så vill jag att vi ska möta morgonen ihop. Om vi har börjat natten tillsammans det kanske vi inte borde ha gjort. Gick allt för fort. Gick allt för fort.
Spelar ni hemma? Har du sett det städat här ens? Jag klappar upp i svarsk. Jag ser gal. Jag blir rappla min jag. Alltså efter bankhus hade sig innan alla sina egna minnelära. En bankmaskine. Jag får dra mig som en nyckel. Ja. Tjus. Ja.